Hallå! Jag är här igen. Två gånger på en vecka. Shit, vad sjukt. Trodde det inte var mig. Trodde att det bara var Tobbe som kunde streama så. Vi ska spela vidare lite Guild, tänker jag. För att jag får se till att göra det. Jag tror att det är den 27 som mitt Stadia Pro-abonnemang går ut. 26 kanske. Och jag är inte supersugen på att betala för det mer. Så då får jag spela Guild helt enkelt. Var var vi någonstans? Vi gjorde klart det pusslet här inne. Det var en jävla jävel. Och jag ska tillbaka dit, ja. Ja, för er som inte vet så är Guild i nuläget det enda Stadia-exklusiva spelet. Det är Google Stadia, streamingtjänsten. Så jag streamar ju det här nu. Så fan var man stängd av så. Alltså det här spelet streamas till min data. Så det Här är det den gamla galosch. Nu gör du. Kan du stå där? Jag vill ju in här kanske. Ja, det vill jag nog. Eller? Jag har ett rum här som jag inte har varit i. Bort med. Hej Stefan, men det är kul att vara här. Ja, alltså, det är ett okej spel. Varken mer eller mindre. Det är lite sådär mysigt. Skräck är det inte direkt, men det är, ja. Lite mysigt, men ingen kioskvältare alls liksom. Det funkar. Nevada Sunset, du kan ju dra och ragga tittare någon annanstans. Om din stream nu är så bra så ja, så kan du hoppas att folk kommer dit ändå. Du får en timeout här idag. Så. Framför bort den här. Så. Här inne har inte varit. Jag kan inte kunna. Aha! Du. Var det allt? Eller var det fler? Nej, kolla. Så. Det verkar som att någon har slaggat här. Oj. Emily, are you there? Don't fight. Att det, som jag sa förra gången, det är ganska klyschigt det här spelet. Det är liksom ingen banbrytande. Inget banbrytande sådär. Det handlar om mobbing liksom. Det är ganska uppenbart. Okej. Okay. Jag är lite osäker på vad de här grejerna gör. Ja, just det. Det var så det var. Få sådana där. Nej, där är jag. Två stycken ticket fragments. Oklart vad de gör. Jag har också en bok. It's another strange book. Kliar mitt öra också. Så. Streamingen, ja, alltså. Det funkar. Oj, det var mycket text där. Det orkar jag inte läsa. Google Stadia, det får man igenom. För hur kass tjänsten är så funkar tekniken jättebra. Jag märker inte av, i det här spelet märker jag inte av någon lag alls. Spelar man någonting som typ, om jag spelar Destiny 2, Samurai Showdown, så är ju knappt märkbart alltså. Verkligen ingenting som stör
spelupplevelsen för min del. Är man fighting-spelproffs så kanske det inte känns så bra, men det är ju verkligen inte jag. Så känns det jättebra. Och du kör ju jag på en trådad gigabit uppkoppling, så det funkar ju liksom superbra. Men kör man på wifi och sådär så blir det ganska, kan det bli lite choppy, lite pixligt och artefaktigt sådär. Men det är ju liksom, det är ju att förvänta sig. Var det hit? Ja, det var hit jag skulle. Det är ju att förvänta sig. Tekniken funkar jättebra. Det som är att det liksom, det finns en sån här lite så här dassig. Men när ni tittar på en stream som ni gör nu, då är det ju liksom, det är inte lika crisp som det är när man spelar någonting lokalt på sin konsol eller på sin dator. Utan video från internet är alltid liksom som att det ser lite ut, urvattnat ut lite. Ja, men inte riktigt lika crisp helt enkelt. Och så är det ju när man streamar här, för att det de facto är en stream som jag spelar. Så det är ju svårt att komma undan, tyvärr. Men smidigheten ska jag väl väga upp för det. Och hade det funnits fler spel att spela och sådär, och fler folk som spelade dem, så hade det varit lite mer intressant att kanske ha kvar den här tjänsten. Nu är jag inte så sugen på det. Oh, där sitter den här jävla docka. Jag ska in här. Jag vet inte, det var någon sån fågel här. Var det? Nej, flytta på dig. Fåglarna är äckliga, de gillar inte. Oh, det gick bra där. Och nu var det nog hit jag skulle. Find out where Emily is hiding. Det är inte det jag försökte göra jättelänge nu. Jag gissar att jag kommer få någonting som jag kan släcka eld med ganska snart. Det är någonting... jag behöver, har jag märkt. Batteri. Det är inte... Det är inte hjärnkirurgi i de här pusslen och så, om man säger så i det här spelet. Än så länge i alla fall. Men det är okej. Det är okej med detta pussel också. Då har vi ett rör då som tror det var gulmålat. Borde finnas någonstans. Eller, nej, rött var det. Den var stor. Hur fan fick jag plats med den i ryggsäcken? Mm, precis. Modellen där och att köpa spel till fullt pris på en plattform som gjord av någon som har en historia av att stänga ner plattformar i parti och minut känns ju så där. Och just utbudet som är kast just nu. De har påsatt att det ska komma 100 typ, tror jag, spel i år. Typ 10 exklusiva och sådär, men än så länge har det inte kommit så mycket. Jag antar att jag ska springa. Det var den där jag såg klottrar innan. Jaha. Då är frågan, blir det någonsin boss-dags eller det här? Confront the creature. Okej, där sitter ju sådana i taket. Vad heter det? Sprinklers. Jag gissar att jag ska använda dem på något sätt. Hopp! Aj, aj. Så. En eld. Gubbe, va?
är frågan hur. Eller ska jag bara... Oops. Ja. Okej, men då ska vi få honom att springa in i någonting. Sen vadå? Jaha. I've got to lead him to the water. Klassisk Mario, klassisk Nintendo 3. Han var ingen gammal. Så. I shouldn't be celebrating yet. Nej. Emily needs me. She must be at the auditorium. Det var inte så svårt. Om man säger så. Sweet. Här är... Där ja. Tappa ner va? Ja, precis. Och den här... Nej, där kunde jag inte gå. Ja, puskar jag lite. Alltså en innan låter här eller fler? Nej, ja. Det fanns en här nere också. Whoops! Jag tänkte att jag skulle ta den där inhalatorn här. Ja, han sprang ner. God. Så. Glömmer bort att jag har ficklampan den här tiden. Okej, tillbaka hit. Sådan. Vad var det här? Ja, ut. Emily was in the auditorium. I hope she's still there. Jag hade inte kunnat komma över innan. Och nu plötsligt så kan jag det. För att, ja just det var som vatten sprutade vatten här innan. Finns det någonting här nere? Nej. Jo. I'll take this. Batterier är bra att ha till ficklampan. Har jag fullt nu? Har jag här. Okej. Jag tror inte att jag har direkt till auditoriet. Orkar inte springa och leta hemligheter här, eller gör jag det? Kan jag kanske kika om det finns något i hörnet. Hallå? Nej. Men. Gå in här då. Help the rock people and you will be helped in return. Ja, är det de där som är... Åh, nej.
mycket. Så Emily är ens kusin om jag inte minns helt fel. Som man ska hitta och rädda. Emily's right there. On the other side of this door. Oh, nej, det är lost. That mannequin is holding something. Kanske någonting jag ska ha. It's locked from the other side. Skräll. It's locked from the other side. Det är låst överallt. Nej. Det är ganska bra på att ge illusionen av att det finns många vägar att gå i det här spelet, men det gör det inte. Här. Dark Souls genväg typ. Bok. It's another strange box. What was? Okay. Don't think about it. Tänk inte på det. Igång elen där, det känns onödigt. Eller? Oh. Han som där. Ja, ah, men jag behöver säkert det. Jag gissar att jag gör så här. För att tända den. Ta burken och sen kasta på någonting. Typ. Kasta på. Knappen. Som sagt, pusslen är inte super avancerade i det här. There's an actual mine. Så har vi den där. Plopp. Det är skönt att det i alla fall finns genvägar att låsa upp så man slipper. What is that thing? Invisible monsters? Come on. Oh, come on. Yep. Då kunde jag komma upp här, va? Som sagt, inte så schysst med osynliga monster. Tycker vi inte om. Så jag ska gå in där. Jag tror att det kan vara en fälla. Mean something. Oj, oj. Aha. Okej. Vi stoppar här. Ja just det pusslet, men det pusslet var ju dåligt. Det var trasigt. Det kan inte skylla mig för. Det var icke mitt fel. Oops. Okej.
anledning. Ställa den i vägen där. Eller något. Och så. Den. Sånt kanske. Oh. Hallå Ralle. Tur att du är här. Nej, okej. Jag behöver vara lite mer permanent. Den där kan jag inte ta. Nej. Vad är så? Hoppa ner i det här då, antar jag. Hopp. Ja, det kommer hit. Gå in här. Ge mig secrets. Jag ger mig. Men allting sånt där hittar man på kartan ändå. Jag vet inte riktigt vad de där gör ännu. Men någonting blir det så småningom. Ge mig nyckel. Finally! Hold on, Emily. I'm coming. Det här är Stadia, eller? Det stämmer. Golges Stadia. Där borta är ju någon dörr också. Kan jag komma in här? Där. Här kan jag inte komma in. Jag är inte jätteinvesterad i att hitta allt det där spelet om man säger så, men jag är ju lite av en sån a piece of candy person när det gäller spel. Emily, I'm here. Där är hon. Gör samma sak en gång till. Dinga gissa. Nej, min åsikt om Stadia sa innan är alltjämt densamma. Eftersom spelutbudet fortfarande är kast och tjänsten liksom i stort är fortfarande ganska usel. Att tekniken har alltid varit bra. Liksom. Superinne.
men allting runt omkring är fortfarande röna liksom, så det, ja, så är det. De får se till att göra något åt det där om de vill att folk ska hända stevia alls. Ja, men den är väl den snyggaste banan hittills i alla fall. Det är en ganska skön stil. Det här är lite... ja, men... lite så tween. Tween-skräckigt, liksom. Så... vad heter det? Med amerikanska... Tales from the Crypt, kanske. Så. Lite sånt. Lite Tim Burton. Följ på dig. Beep. Hej förresten, Aron. Kul att du är här. Hur gick det för dig? Var det nu? Vi körde ju. Kan man få? Oj. Tappade en burk. Där, kul. Ja, kanske. Dreams var det, ja, just det. Jag har ju köpt early access-versionen av det. Så jag tänkte skulle kolla på det på någon gång nu snart. Så det släpps på fredag, va, tror jag. I full version, så att säga. Det är jävligt coolt för det. Jag hoppas att det blir okej. Som bara är så. Finns liksom länge, länge. Verktygen är ju helt galna. Emily, vad drar du nu? Is it over? It's over! God. Bra, fastnat mer här inne. Han är bort. Finders keep? Emily! Are you okay? Leave me alone. Just leave me alone! Ja, jag har cutscenes, det är så konstigt. Don't worry, Emily. Everything's gonna be okay. No, it's not! Don't follow me! Don't come any closer! Ja, jag testade det dreams då lite. Men jag väntar till hela releasen nu i veckan. Jag ser vad som bara version 1.0 blir, så att säga. Jävlar, de är äckliga.
crazy. If those things had got me. No, Sally. Don't even think about it. You've got to get out of here. Är det alla de här mannekängerna då som... som är sådana här? Nej, men om man sitter där med skrivelserna känns lite som att det någonstans har pengar eller tid tagit slut. Och så har man lite så gjort enklare sekvenser av typ storyboard. I've never seen that huge statue before. Känns det, får jag lite känslan av. Det är tråkigt. Eftersom in-game-grafiken är mycket snyggare än de sekvenserna. Weird thing. It's locked from the other side. Klart det. Kan jag komma in här först? Var är dörren? Där är dörren. It's locked. Jag får kolla runt lite här först. Hur låter det här? Där vill man in kanske, ja. Ja, mellan sekvenserna i Street Fighter 5 var ju inte särskilt ballt, alltså. Hopp. Gjorde du den då? Knappa jävel. It's locked with a chain. Gipsmask. It's locked with a chain. Ja, man kommer behöva. Vi ser. Kommer behöva en ratt till här, va? Så är Aron, du har spelat hela det här spelet, va? I så fall, hur långt in skulle du säga att jag är? Vill ju spela klart det här, tänker jag. När jag väl har börjat på det så känns det dumt att inte göra det. Men det ska också hinnas med. Odöda fiender vet jag inte. Jag sätter på något som var osynligt för ett tag sedan. Lite snabbt. Små flickorna vet jag inte, det var ju såna mannekänger precis som jagade mig. Är det de med? Annars ser det mest fåglar och skit. Thank you.
We'll be happy when you're gone. Ah, det låter tråkigt. Men ska jag använda gipsmaskerna kanske? Oops. Världskartan kan jag öppna, eller kan jag komma längre bort än så här? Nej. Ja, här är jag. Jag kan inte... Jag vet inte om jag har varit i Albina, jag tror inte det. Jag har varit i... typ tre. Okej, jag vill ha den där, bara för att jag inte vet vad de gör. Nej, skitsamma. Orkar inte. 2-3 timmar kan nog stämma, ja. Precis. Nu börjar vi närma oss tre kanske. Det står inte någonstans såklart. Läskigt. Där har vi den. Sen kommer det här spelet plötsligt kommer bli svinläskigt på riktigt. Vad ledsen jag blir då. Ja, men jag tror How Long to Beat säger 6 timmar typ, så jag siktar på det. Hopp. Ja, tänkte det. Ja, nu kommer de här läskiga. Det här är de där, ja. Nej. De var äckliga. Nej, det kan jag inte alls. Ljuger du? Nu är jag helt ute och cyklar här. Det var en dörr där. Okej, nu skulle jag tillbaka lite. Så. Ingen här är som vi skämmas. Hopp. Så ska jag hålla upp där då, ja. Och då har jag stängt av där. Vilket jag gör. Det var inte så krångligt. Ja, det här har jag bara sett ett sånt pussel på det hela. Okej, okay, den måste nå dit. Den måste nå dit. Så. Okay.
gång. Vad skulle jag göra förresten? Unlock the canary door. All right. This is not how the art center is supposed to look. Now it looks like a museum. But how? Statues wrapped in chains. Det här har hänt. Kan vi se, jag har något sånt öga där. Ögat brinner ju. Kommer jag behöva göra någonting åt. Hey. That can looks like the piece that's missing in the door. I can't reach it from here though. Nej, men om jag så här då. Nej. Okay. Så avancerade rörelsemönster mig. Kan jag... Det är någonstans. Det var, ja, det var inte här skulle. De liksom, de vill man ju bli presenterad för in-game liksom, men de fick man ju träffa i en sån där ful cutscene innan. Det var ju tråkigt. Ja, det var alltså kanariefågel där. Där. Men det är klart det finns. Fan, tror du? Mm, okej. Okay. Ska jag att jag inte kan snurra på kameran. Titta, brandsläckare. Ja, men de där tjejerna. Innan de kom som fyr. Perfect. Just what I need. Hallå, jag vill stänga av den här sladden. Oho. Jaha. Vad trevligt då.
Ja, men det var lite dåligt. Att de hamnat på det här sättet. Man blir ju jagad ut ur allt. Av dem. Typ jättemånga sånt. Någonting jag tycker är tråkigt i spel så är det att vänta på fienders såna här patrullrutter. Jag älskar stealth-spel, men det är fan svintråkigt. Då måste man ju till och med göra det i liksom Hitman och grejer. Jag älskar Hitman. Men det är tråkigt. Det är inte så farligt i och för sig som i det här. Okej, jag ska runt och spränga alla ögon. Oj, så här ska man inte kunna klättra. Ja, men... ta en checkpoints. Igår började jag på Ori and the Blind Forest. Och spelade men kanske 2 timmar. Det var jättefint och jättevalt. Men sen jag skulle spela det, eller ja, i förrgår kanske då. Sen jag skulle spela det igår, så var sparfilen bara, fanns det inte, existerade inte. Det är nog ett spel som jag aldrig kommer spela igen, tyvärr. Åtminstone inte inom en snar framtid. Det är med tråkigt och sånt händer. Det bara hade inte sparat någonting som spelet alls. Då blev jag ledsen. Ser du inte mig? Aha. Ja, det var inte en fiende. Nej. Men det kommer att bli. Is missing. It'll never work like this. Sweet. Men Nej. Va? Ja. Det är röd. Men det är alltid det, men det är svårt. Jaha. Det trodde jag inte. Ja, nu måste vi få test på dig då. Vad får man göra?
Nu missar jag säkert någonting här. Ska vi se här, jag kan inte vara någon annanstans. Missa är såklart självklart här. Jag tror när jag slutar gå. Jaha, men ja, såklart. Ja. Vad händer Niklas? Om du testar att använda den här förmågan som du precis har fått. Om du någonsin har spelat något spel överhuvudtaget hela ditt liv så har du testat att göra precis som man ska göra. Säkert inte alls lika snäll. Nice. Nice. Did something. If I break the last one, the whole thing will fall. I'm not sure if I will help, but I really want to see it break into a million pieces. Vilket geni jag är ändå, va? Va? Jag sätter tillbaka nu. Kan det vara så att jag ska ner nu? Eller var det någonting som låstes upp här? Jag tänker att jag nog ska... Men det är golv. Sluta! Vad fan gjorde du där inne? Jag kanske inte alls ska ner. Dels måste jag frysa den här. Åker du isen nu eller? Inte vara med här inne. Så.
tänker jag att jag nog ska... Ja, men det finns ju eld lite överallt. Nu kan jag också frysa den här. Ja. Jag har märkt med en brandsläckare som laddar upp sig. Så. Här lär jag väl vilja släcka, tänker jag. Kommer jag säkert någonstans. Hopp, hopp, hopp. Eller där, kanske. 2 second floor. Har jag varit här? Ja, det var ju här jag kom in, va? Ja, det var det. Jag behöver inte vara här. Vi tar trappan istället. Ja, visst, här. Så det är väldigt... Det här spelet känns väldigt mycket så game design 101, alltså så här så spel ut, lite såg ut, det ser väldigt fint ut, men liksom att det är så uppenbart allting vad man ska göra, det känns som en throwback till en svunnen tid. Spel idag är lite mer dynamiska ofta, tycker jag. Vilket är trevligt. Men det här är liksom verkligen ganska enkelt. Jag har glömt bort att man kan göra det. The statue will probably fall. Yep. Det tror jag också. Oops. I'll take this. Ja, Outer Wilds gör ju verkligen
se på spel på ett helt annat sätt än vad de flesta spel gör. Det visar att spel kan vara men väldigt mycket mer än det här liksom förutsägbara simpla liksom. Vilket är okej. Men förutsägbart och simpelt, men det är inte så kul tycker jag. Jag gillar spel som överraskar, va, som skaver lite. What if I'm losing my mind? Maybe it's that. What if Emily is not even real? Look, it's crazy Sally. She still sees her cousin sometimes, you know? She sees a lot of weird things now. She's totally crazy. Mm. Get a life. Har en sån här jävel här? Nej, jag bara... Snyggt. Så, nu är det ett öga kvar. Nej, så. Jag ser helt okej ut. Det är ett fint spel tycker jag. Det är en fin spel så här. Men just... Ja men det här... Få liksom brandsläckaren och du kan ta dig till nästa våning för att där var elden. Lås upp det här liksom supersimpla typ Metroidvania upplägget. Som... Ja. Det gör ju inget nytt det här spelet. Ingenting som jag har sett hittills i alla fall. Absolut ingenting. Vilket som sagt också är... Det är okej, okay, men lite tråkigt. Jag undrar hur det kan komma så att det inte är så mycket. Det är så fort man har lämnat. Jag har lämnat ett rum så är det så fullt igen. Med andra sidor. Vilket är lite märkligt. Jag vill ha det här. Vad har hon där? Miner's Keepers. Sweet. Ja, det här känns som ett spel som hade gjort sig väldigt bra för kanske 5 år sedan. Som ett sånt, åh kolla det här mysiga indie-mysskräckspelet. Vad charmigt det är. Nu finns det här liksom, är inte något unikt så att säga. Men det är som sagt, det är fortfarande okej. Slutet för hur länge jag kan streama idag. Don't pretend like you care. Oj. After what you did to me. Lite imorgon. Så jag fick bli en kompis. Men lite till. What are you talking about? Oh no! Emily, run! Run! Hide in the gym. Go to the roof, you hear me? Quick, I'll meet you there. What's happening? Did she call me a monster? I've got to hurry. Kan det vara så att det är du som är mobbaren? After everything I'm doing to find her. She's so mean to me. I never did anything to her. What's she talking about? I've always been nice to her. Emily always wanted to hang out with me. But I have my own friends. I know they started calling her things. Mm-hmm. Kommer det komma fram att det är du som är mobbaren? What did she expect?
Was I supposed to babysit her every day? I'm not a bad person. Nej. Okej, Jim. Ja, men precis. Då blir det nog den sista byggnaden här på skolgården i alla fall. Vi går in och kikar lite. En liten stund. Okej. Emily's waiting for me on the roof. Ja, ska vi ha gympa nu då? It's locked from the other side. Skräll. Tre nycklar. It's locked. Det här var en konstig gympasal. Jim is all twisted too. Mm. I should be used to this by now. Va? Jaha, jag förstår nu. Säg det då. Nej. Use that tower over there to get to the roof. Mm-hmm. Någon säger mig att alla de här dörrarna kommer öppnas, att alla måste kommer komma ut. Så småningom. Steam jets can be frozen. Jag kan bara göra allt nu. Det känns som att det här är en bana i sig, så att säga. Så ja, snart så ska vi. Men in the meantime så är jag ett geni för att läsa alla de här pusslen. Great. Well, it's gotta be down there somewhere. Nu ser. Nice. Vad kommer ni här då? Här. Mycket berättelse som har text. Och så bara. Ja, kommer komma med en grotta nu då. Mm. Aha. I might need this. Ja, jag är fortfarande nyfiken på vad de gör. Ja,
man får börja. Ja, jag får börja här. Okej. Okay. Ja, det är det. Men vi sätter nog P där för idag. Så kör vi väl igen nästa gång som jag lyckas hitta lite tid över en kväll. Så ni får ha det så bra och som vanligt så klart att ni hänger med. Jag är nyfiken bara på vad som händer bakom den här dörren. Nu? Ja, det var inte det sista. Vi gör det här. Vi gör det här. Fort. Fort, fort, fort. Där ska den vara. TV. Snart, snart. Jag lovar. Ah, nej. Fan, fuck this. Det här orkar jag inte med. Det här orkar vi inte med. Som sagt. Tack för ikväll. Ha det så himla bra. Så ses vi snart igen.